Den här är svår att se, men det här är en bild som visar att 82% av Sveriges invånare bor i en region som anser att sms livräddare räddar liv. 82%. Det här menar vi i Sjukvårdspartiet, det här är en jämlikhetsfråga. Även värmlänningarna förtjänar att ha den här extra trygghet som detta innebär. Alla är överens om att tidiga insatser räddar liv. Evidensen redan utredd, men det var inte evidensen som vi frågade efter i den här motionen. Den förra motionen frågade enbart efter evidens, ändå radades en lång rad andra hinder upp. De ville vi att man skulle få mer utreda. Svaret anger att Region Värmland, Region Örebro och Region Skåne, alltså tre regioner, har utrett detta och sett att det inte skulle vara evidens och därför skulle det inte finnas anledning att titta mer på det i Värmland. Men Skåne har tydligen tänkt om, för där har man infört sms, eller inför man det nu? Man kan ändra sig, man kan titta på detta. Vad det gäller Dalarna, som också nyligen har ingått, så säger de att för varje minut som går minskar chansen till överlevnad med 10% om den drabbade inte får hjälp. Orsaker till att man väljer att gå vidare. När det gäller vår önskan om att Region Värmland ska titta på hur vi kan få fler utbildade i hjärt-lungräddning som inte handlar om sms-tjänsten i sig, så svarar man att det inte är regionens ansvar. Men man säger däremot att det inte är helt oväsentligt. Det ger förutsättningar för livräddande insatser i väntan på resurser från hälso- och sjukvården. Ja, men är det nog inte dags för Värmland? För Sjukvårdspartiets räkning så yrkar jag därmed att motionen ska bifallas. Tack. Tack, ordförande. Ja, det är helt sant att HTA-analysen visade att det var svag evidens på om just den här metoden fungerade. Och det beror ju bland annat på att mycket av den forskningen har då gjorts av de som utför detta. Men den säger ingenting om att det inte skulle fungera. Och det vore ju väldigt märkligt om just den här metoden för tidiga insatser inte skulle fungera, eftersom alla är överens om att tidiga insatser är viktiga och har funktion. Det är lätt att googla, men vi har också pratat med personer som har varit med och räddat andra. Varje sånt räddat hjärta är pengar. Sparade pengar, om man nu inte bryr sig om liv och hälsa. Jag begärde ordet för att gå upp och tala om vad det faktiskt är vi föreslår i motionen, för det har inte blivit så tydligt. Första punkten var att presentera hälsoekonomiska beräkningar på vad ett räddat hjärta genererar. Här har vi precis det jag pratar om när jag pratar om prioriteringar. Där kan man faktiskt hitta om det är så att det visar att ja, några räddade hjärta eller kanske till och med ett är en besparing som vi kan göra någon annanstans som faktiskt blir kostnadseffektivt. Andra var att presentera plan på hur Region Värmland kan arbeta framöver för att utbilda fler i hjärt-lungräddning. Jo, men även om det finns andra aktörer som är de som har ansvaret att göra det, så är region, vi har lyssnat här på regional utvecklingsansvaret. Har inte vi då ett ansvar att försöka bidra till att fler utbildas? Även om inte vi gör det själva, kanske ännu viktigare då att ha ett formaliserat samarbete med till exempel SMS livräddning. Tredje var att undersöka de regioner som är eller varit anslutna. Det är alltså 82% som är anslutna idag.
8 687 906 invånare i Sverige har tillgång. Hur har de löst de här sakerna som de ansvariga juridiska arbetsmiljömässiga frågor som lyfts som hinder i den andra motionen? Och den fjärde punkten utvecklar resonemanget kring varför ett särskilt stycke då om det här med privat. Och det är väl det enda som är besvarat i den här motionen. Tack så mycket. Då har genmäle begärts av Marianne Utterdal, Sjukvårdspartiet. Varsågod. Tack ordförande. Ja, de regioner som har det här, det är SOS Alarm som är den ansvariga för samordningen. Det är där man skickar ut de här livräddarna, frivilliga livräddarna. Sådana som vi har idag, som bor i Värmland och som har varit med och räddat på andra sidan gränsen, men här inte har möjligheten. Fatta att de också känner sig frustrerade. Vi kan i alla fall konstatera att Sjukvårdspartiet, Moderaterna, Liberalerna och Kristdemokraterna vill se att värmlänningarna också får den här möjligheten både att vara med och rädda liv, men att också få närmare tillgång till hjälp när man tyvärr drabbas. Och det vill inte majoriteten. Tack. Jag vill bara replikera på det här att ja, men det borde vara någon annan som betalar. Mm. Men ska vi inte ge våra invånare den här möjligheten fram till att vi har hittat ett system då som man tycker är bättre, vem som betalar? För det kan ju inte vara vem som betalar som avgör evidensnivå. Tack ordförande. Ja, jag vill bekräfta att när den här behandlades första gången, men då var det inte de här frågorna, utan då var det frågan om att ansluta sig eller inte till SMS livräddartjänsten. Då gick också Sjukvårdspartiet på förvaltningens förslag. Och den största anledningen var inte då heller evidensläget, för vi såg redan då att ja, det stämde inte riktigt det här. Tidiga insatser är viktiga, men just den här metoden som är privat utförare, den är inte säkert att den hjälper. Utan det var alla de andra sakerna som radades upp då också som var med i den förra motionen vi pratade om. Efter detta har vi blivit kontaktade av sådana som utför hjärt-lungräddning, av värmlänningar, av sjukvårdspersonal och undrat vad vi håller på med. Vi har omvärderat, vi har lyssnat in. Idag vet vi till exempel att de här SMS-livräddartjänsten har rutiner för hur ta hand om den frivillige hjärt-lungräddaren om denne tycker att den har varit med om en traumatisk händelse till exempel. Så ser det ut och därför har vi ändrat oss. Tack så mycket. Jag självklart känner Sjukvårdspartiet till att det finns HLR-utbildning i Region Värmland. Nu var det ju inte det det handlade om, utan nu ville vi att fler skulle utbildas, att det skulle vara en högre ambitionsnivå. Då kunde ju Region Värmland ha i svaret har beskrivit hur den här ambitionsnivå att nå ännu fler beskrivits. Då hade jag köpt att man inte gör en ny plan. Istället så står det att det där är inte Region Värmlands ansvar. Lite annan ambitionsnivå. Tack. Då har vi ingen ytterligare talare i talarkön. Är vi redo att gå till beslut? Då gör vi det. Och då är det som så här att Jens Östergren, Centerpartiet, Linda Johansson, Socialdemokraterna, Daniel Schütz, Socialdemokraterna, Åsa Johansson, Socialdemokraterna yrkat bifall till regionstyrelsens förslag som innebär att motionen avslås. Marianne Utterdal, Sjukvårdspartiet, har yrkat att motionen ska bifallas, vilket även Sara Hallin, Kristdemokraterna, Sara Gunnarsson, Liberalerna, Fredrik Larsson, Moderaterna, Niklas Lerösjön, Liberalerna, Robin Brodin, Moderaterna, Henrik Samuelsson, Moderaterna, Mikael Lövenholm, Moderaterna och Mogens Nilsson, Kristdemokraterna, yrkat bifall till. Mikael Strandman, Sverigedemokraterna och Robin Lennartsson, Sverigedemokraterna, yrkat bifall till motionens andra förslag. Eftersom bifaller fullmäktige regionstyrelsens förslag. Bifaller fullmäktige Marians yrkande om bifall till motionens första, tredje och fjärde förslag. Jag finner att fullmäktige beslutat enligt regionstyrelsens förslag. Votering i begärd ska verkställas.
Den som vill bifalla regionstyrelsens förslag röstar ja. Den som vill bifalla motionens första, tredje och fjärde förslag röstar nej. Ja, precis. Då har inte jag fått grönmarkering på mitt ja där. Men det blir alltså 51 ja och det blir 30 nej. Och regionfullmäktige har således beslutat enligt med regionstyrelsens förslag på dessa tre förslag. Ja, precis. Då frågar jag först, bifaller fullmäktige regionstyrelsens förslag om att avslå motionens andra? Ja. Bifaller fullmäktige motionens andra förslag? Ja. Då finner jag att ni har bifallit regionstyrelsens förslag. Votering. Och då är voteringsordningen sådan att man röstar ja för regionstyrelsens förslag och nej för att bifalla motionens andra förslag. Och då blev det 42 ja och 39 nej och regionfullmäktige har således beslutats enligt med regionstyrelsens förslag.